Måste det vara vatten då? Det här var det inte igår. Nej, nu vill jag inte åka här. Vad fan? Det här var det inte igår. Nej. Nej, det var ju inte bra. Nej. Nej, det är för mycket. Ja, det är för mycket för det vatten. Skit i det där. Ja. Back med Formula Plus. Ja. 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 Det var bra. Det blir bra, det blir perfekt. Så ja.